Jag är uppväxt i Italien. Kom till Sverige som 11-åring. Och en av mina första minnen av att äta mat i skolmatsalen är att äta spaghetti med köttfärssås. Jag kommer ihåg att mina klasskamrater sa, idag är det jättegod mat. Och så sa de så här, det är spaghetti med köttfärssås. Och så tänkte jag, åh, det är lite som Italien, man vill ju bara passa in som 11-åring. Så jag kommer till skolbespisningen, plockar ner min plastbricka med min plasttallrik och mitt plastglas. Och får en vit sörja, tätt följd av en brunröd sörja. Och så sa mina klasskamrater, och det här är jättegott med ketchup. Och det var då någonstans, jag tror jag bestämde mig för att jag skulle bli kock. För så här kan vi inte ha det. Spaghetti med köttfärssås är en av de godaste rätterna jag vet. Och gör man den ordentligt så blir den hur bra som helst. Ursprungligen kommer den från då Bologna, alltså från en stad uppe i norra Italien. Och man, det finns lika många varianter på att göra den som det finns familjer i Italien. Så här gör jag den. Jag börjar helt enkelt med att värma upp lite olivolja i pannan. Bara en aning ens för att inte då min pancetta som är lufttorkad då fläsk ska då fastna. Värmer på det lite grann så. Och den här har jag törnat upp fint. Skillnaden då mellan bacon och pancetta är att den här är bara lufttorkad. Och då kan den vara smaksatt med olika kryddor. Det finns rökta varianter också, men den ursprungliga är bara lufttorkad. I med det. Där i. Nu har den här fått lite färg här, så nu ska jag faktiskt plocka ur den härifrån. Och det gör jag lite grann, för då finns de här härliga smakerna då från pancettan kvar i min kastrull här. För i den här då så ska jag ta och fräsa upp. Jag behåller kvar all fett. Så. Där. Och den här sen nu så ska jag ta och fräsa upp då köttfärsen. Och det här ska inte koka, det här ska fräsa. Och ni märker, hög värme. Så. Så att jag snabbt får yta på min färs. Men när den ligger där och gottar sig så börjar jag hacka upp då mina grönsaker jag ska i. Väldigt enkla, ganska klassiska. Det är lök, selleri, morot och vitlök förstås som ska i. Fin hackar upp. Där. Bevakar hela tiden så att det bränner färsen. Utan som sagt, jag vill få ut all vätska ur den. Och ge den ganska mycket stekyta faktiskt. Man kan säga att man hör på sin färs när den börjar bli färdig. Jag hör liksom att själva fräsljudet börjar minska. Det vill säga vattnet är nästan borta ur den. Och nu när vi kommer så här mot slutet vill jag i lite tomatpuré. Den låter jag fräsa med också så blir lite god smak från purén. Man kan säga att det lite grann bränns lite och karamelliseras lite här. Min italienska nonna då, min farmor, hon lärde mig alltid att man skulle banka till den. Så lossnar skalet ordentligt väldigt lätt. Där. Och det var en ganska stor klyfta där så det räcker med den. Och så hackar jag upp den. Så. Våra grönsaker är redo att gå i. Nu har i princip all vätska försvunnit ur färsen. Och tomatpurén har lite gått in i den också. Och nu ska jag hälla i mina grönsaker. Så rör vi in ordentligt grönsakerna och nu ska de ligga här och gotta sig lite grann och mjukna i någon minut. Nu har de gått ett tag, tar lite god rödvin i med det. Kan faktiskt höja värmen lite grann då, sådär ja. Och nu ska de gå tills igen all vätska försvunnit. Och sen så ska jag i med mina örter och tomat. Men när de går här så tar jag då min pancetta som ligger här. Och den är ju fint tärnad men jag ska hacka upp den lite till.
i med det. Oj. Och härifrån då kan jag börja lägga i lite örter. Och så här, det är lite valfritt. Jag tycker om att ha rosmarin i. Då kan jag hacka upp den en aning. Så, hackar upp den så. I med dig. Där. Lite svartpepparkorn. Kanske ett tiotal. Där någonting. Ta ett lagerblad. Lite kalvfond brukar jag ha. Och nu till slut då burktomater. Och då köper jag alltid hela skalade burktomater av hög kvalitet. Och att man ser att det är bra kvalitet på dem, det är lite grann så att när man lyfter så här så är det nästan som puré. Det är alltså två burkar jag bara hällt i här. Så det är väldigt tjockt och väldigt puré, så det är ingen större vätska i den alls. I med dem. Den här ska nu stå och koka i lugn och ro i 2-3 timmar, gärna så länge som möjligt faktiskt. Och ju längre den kokar desto godare blir den. Man får röra om den lite då och kanske ha lite vatten i så att den inte går för torrt då. Så kommer den bli helt ljuvlig. Nu har den hållit på här och gottat sig och kokat i ett par timmar och kokat in riktigt ordentligt med smaker och sånt där. Och den doftar helt ljuvligt, det känner inte ni, men det gör jag. Nu ska vi ta och smaka på godingen. Så gott. Precis som en bolognese ska smaka. Den här sen använder till massa andra rätter som spaghetti, med penne, lasagne. Och de recepten får du leta efter i kokboken.